Olofsson har spelat länge, men fortfarande går det fort. Trötta Oskarshamnspelare. När den pucken går i mål! Johan Olofsson! Jag tänkte först att varför skjuter han inte direkt? Men han tog emot den. Patrik Westerholm. Och här är det Ryan. Ryan i mål! Det är en styrning från Pontus Westerholm. Som alltså bara har gjort mål i en match senaste 8. Nikola Somela i mål! Det gick inte att stoppa dem längre. Och Somela. Snart bara 15 sekunder kvar. Rikola har den. Rikola mängder av folk framför Marmelin. Här kommer Schmeichel in! Och mål! Mål! Med 10 sekunder kvar! Schmeichel orkar. Han tar sig framåt. Schmeichel som är dödstrött. Jobbar sig fram i sirap. Och spelar fram! Oskarshamn vinner matchen! Man vinner sin 6:e